Alltså vi fyra tjejer här nu, vi är ju så satans taggade. Ja. Alltså jag vill bara att jag ska dra igång och se hans nummer och sen höra att han kommer till final. Så jag kan bara... Det var sjukt stressigt när vi kom hit. För vi kom hit typ en halvtimme sent än vad vi skulle göra. Och det här är ju live, så man ska ha tid. Så vi kommer hit och någon bara drar in oss och vi ska springa in. Och klockan går och så är det någon räv som stannar mig. Jaja. Och så den räven var så oklar. Det är ju Melodifestival on crack här. Benjamin Ingrosso. Alltså jag satt och bara, åh herregud. Men just nu går det inte att tänka klart. För att jag ska göra mig redo på att förhoppningsvis... Melodin är skjuten! Han kom till final! Bästa dag! Woho! Nu ska vi festa och dansa! Det är så lätt på Mello efter fester. Alla är glada och sen så bara dansar vi och så kommer det på någon Carola-låt och så är det så här, man dansar och sen kommer en drink gratis bara. Och sen dricker man den och den är jättegod och det är fokus kring Benjamin och alla älskar på något sätt och jag är med. Och alla schlagerbögar, det är de bästa människorna ever liksom. Alltså det är perfekt, det är en perfekt kväll. En av de bästa kvällarna i hela mitt liv.